Här kommer en snabb genomgång av LTE-routrar så att du vet ungefär vad du ska titta efter när du är på jakt efter en LTE-router. I dagsläget 2018 så erbjuder LTE hastigheter på upp till 300 megabit per sekund. Jag har själv klockat runt 260 megabit per sekund här i närheten av vårt kontor. Jag vet att näten har stöd för det här idag. LTE-routrar, de ger dig en rad olika fördelar. Det ena är att du inte behöver någon fast anslutning till den utrustning som ska kopplas in. Och det gör också att installationstiden blir kortare. En LTE-router, den kan också flyttas runt utan begränsningar, så man kan använda den på en plats, flytta den vidare till nästa plats och så vidare. Det enda som man behöver tänka på är att det finns ström att koppla in den i. Och naturligtvis SIM-kort som du ska stoppa in i routern och en basstation. Men det är ungefär de sakerna du behöver tänka på. En LTE-router som den här till exempel, den har då både nätverksportar och wifi som gör det möjligt att göra ett lokalt nätverk eller ett trådlöst lokalt nätverk. Och en LTE-router, de passar snart sagt i varje typ av applikation. Vi jobbar ju mycket med industriella routrar och vi jobbar även med routrar som sitter till exempel som den här som är populär i fordonsmontering, både för att ge wifi till passagerare eller för att ge den som framför fordonet möjligheten att skicka data från sin fordonsdator, hämta kartinformation och så vidare. Nästa sak att hålla koll på med LTE är att LTE delas in i olika band. Du har kanske hört talas om LTE-band 31 eller LTE-band 8. Det här talar egentligen om vilken frekvens routern kan jobba på. Därför är det bra att du köper en router som täcker in de olika LTE-band vi har stöd för i Sverige. Vi har en guide på vår hemsida som berättar exakt vad de olika banden är till för. Så se till att välja en router som har stöd för rätt LTE-band. Sen pratar man också om något som heter LTE-kategorier. Och LTE-kategorierna, de definierar hastighet och antal antenner som en router kan ha. Idag så jobbar vi med LTE-kategori 4 och LTE-kategori 6 som de högsta standarder som finns i drift just nu. Och LTE-kategori 4 ger en maxhastighet på ungefär 150 megabit per sekund. LTE-kat 6 ger en hastighet på runt 300 megabit per sekund. Många kallar också de här snabbare standarderna för LTE Advanced eller LTE Plus som du kanske har hört talas om. Vill du ha en snabb uppkoppling, då rekommenderar vi att du väljer en router med antennkontakter som gör det möjligt att ansluta en yttre antenn. Då kan du anpassa din routers antenninstallation efter de förhållanden som finns på den plats där du är. Du kanske vill sätta routers antenner utanför fönstret, på ett fordonstak, på ett apparatskåp. Någonstans där du helt enkelt har bra signal. Så externa antenner, någonting vi rekommenderar. Och sen är det just viktigt att om du tittar på en industriell router så behöver du en router med inbyggt SIM-kortsplats. Att titta på en konsumentrouter för att koppla upp en typ av fastighet i lite mer krävande och professionella installationer, det är ingenting vi rekommenderar överhuvudtaget. För att summera upp det. Saker din LTE-router bör ha stöd för, det är minst LTE-CAT 4. Den bör ha stöd för de LTE-band vi använder i Sverige idag som är 3, 7, 8 och 20. Det är de viktiga banden. Och om hastigheten är viktig, se till att den har stöd för LTE Advanced. Mer information om LTE-routrar hittar du på vår hemsida www.induo.com. Och du kan alltid slå oss en signal på 08 659 4300 och diskutera mera. Tack och hej!